Det här har du säkert varit med om någon gång. Under en presentation så ber presentatören alla att ta fram sina mobiler och skriva in en kod. Och sen kan det se ut någonting i den här stilen. Och så får ni rösta om saker och ting. Funderar du på hur man gör sånt här så tänkte jag att jag ska visa dig det nu. Det finns lite olika lösningar för det här. Den jag har valt att visa heter Mentimeter. Och för att kunna skapa en egen omröstning så måste du registrera dig. Det funkar jättebra med ett gratiskonto för att komma igång. Du kan bara ha två frågor per presentation, men du kan göra hur många presentationer du vill. Och när du har loggat in så klickar du på New Presentation. Och så får du skriva vad den ska heta. Och sen funkar det lite grann som att bygga en PowerPoint-presentation, men du kan alltså lägga in frågor. På ett gratiskonto kan du alltså använda två frågor och jag tror att man kan ha fem stycken andra slides om man skulle vilja det. Så jag gör en startsida och lägger till en rubrik och sen klickar jag på Add slide. Och sen vill jag ha den första frågan. Och då skriver jag frågan här uppe. Och så lägger jag in de alternativ som ska vara tillgängliga här nere. Och behöver jag fler alternativ så klickar jag på Add. Och jag kan också redigera genom att klicka någonstans. Och när jag är nöjd så lägger jag till nästa. Och som du ser finns det en hel rad frågetyper som är möjliga att använda. Oftast är det ganska lätt att göra frågorna för du ser här i bilden vad det är för värden du behöver fylla i. Här uppe i ovankanten finns ett par saker som är bra att känna till. För det första och viktigaste är hjälpen, för jag har ju inte visat allt. För det andra finns det lite inställningsmöjligheter här som är bra att känna till. Den här är ganska viktig om man bara ska få lov att svara på just den frågan du visar eller om man ska få lov att gå i förväg och svara på frågorna innan du har visat dem. Och det är också bra att känna till att här kan du få förlängd tid på din röstningskod. Det normala är att den gäller i 4 timmar men du kan utöka det till upp till 7 dagar. Och det kan vara ganska praktiskt om du gör den här presentationen i förväg och vill kunna lägga in koden någonstans i förväg. Så vet att den koden kommer att fungera i en vecka. Och sen finns det några stycken olika utseenden att välja på. Det finns inte så väldigt många på ett gratiskonto men några kan du välja mellan. Den till exempel. Och när det är dags att köra den här presentationen så antingen klickar du här uppe där det står present. Eller om du har loggat ut och loggat in igen så kan du helt enkelt klicka på den lilla play-knappen här för att köra igång den. Och här uppe kan du visa instruktionen om någon skulle behöva den. Och sen är det bara att gå in på första frågan och låta folk börja rösta. Lycka till med din presentation!